Och en av de mest galna sakerna var ju att jag jobbade på asylboenden och jag träffade unga pojkar, alltså riktiga barn som har blivit våldtagna av vuxna män. Och när jag sen fick reda på att de vuxna männen i sin tur hade kommit hit som barn, då kände jag att vad är det som händer? Och när jag började djupdyka i det här och märkte att bland annat i ett fall i ett asylboende en 12-årig pojke som blev våldtagen av två män, så var den äldste av föräldrarna, han blev ju klassad som en 45-åring fast han sa att han var 17 när han kom hit. Och då kände jag att det var naturligt att gå ut och tycka att måste ju ålderstesta människor som kommer hit. Och när jag mer via polisen fick reda på att ingen egentligen hade med sig någon form av pass eller identitet, så var det ju falska identiteter man bar på. Och då började jag ifrågasätta det. Sen använde jag ett ord, ett beryktat ord, skäggbarn, som egentligen jag hörde sen att det var juristerna på Migrationsverket som myntade, för de såg ju samma sak. Så att det vart mer ett skojsigt uttryck, men som humorn och så liksom det här har försvunnit väldigt mycket, så är det alltid någon som leker att man är kränkt. Så att en rubrik jag vet DN la ut, det var ju att TV4-profil kränker barn på Facebook, och som det inte är några barn och de känner sig nog inte kränkta, så var det bara en jättegalen rubrik som fortfarande ligger kvar om man googlar på mitt namn. Den situation som jag sett utvecklas på nära håll under så många år som jag egentligen har pratat om, det kanske finns en möjlighet att få en större plattform. Och sen var jag väldigt attraherad av att riksdagslistarna gick igenom den. Helt vanliga människor ute i verkligheten. Att kunna ta in verkligheten in i riksdagen var ju lite det som jag kände var attraktivt. Så att jag kände, jag provar, vi kör. För det första så har vi de delarna, islamisterna tycker jag är viktiga. Säpo flaggar för att vi har över 2000 islamister idag. Det har 10-dubblats på några få år. Vi har 80 000 människor som har ett utvisningsbeslut på sig som man inte har verkställt. Man säger att man inte har förvaring, hemländerna vill inte ta emot dem. Och då får de bara leva här, och då lever de ju på bidrag. Sen har du ju en stor del av människor som kommer hit från vissa länder som jag vet bara aldrig kommer att bidra till Sverige. Vi har grupperingar som är ständigt bidragstagande. Du har stora, stora grupper med analfabeter. Du har människor som bestämt sig för att hellre då försöka implementera deras levande i demokratin än att demokratin ska bjudas in hos dem. Som en familj berättade för mig när jag var där och blev bjuden på lunch i Tensta, så sa de det att det är rena krigszonen här. Vi kan inte ha våra barn i de här skolorna, så att de skickar in sina barn och skjutsar dem in till stan istället. Så att de ser saker och de är väldigt upprörda över att det här inte lyfts upp. Nej, men feminismens urgrund tycker jag är vacker. Där handlar ju väldigt mycket om att lyfta kvinnorna för att bli jämställda med männen och att man ska ha ett samspel människor emellan. Så alla som orkar gå in och bara ta feminism Wikipedia och läsa. Och jämför man den blueprinten med hur det efterlevs nu, så handlar det mer om som de framträdande så kallade feministerna som står och får plats i media. Där handlar det ju mer om att svartmåla män. Alltså det blir mer det här att okej, för att jag ska bli större måste jag trycka ner någon annan. Och det har ju blivit väldigt, väldigt märkligt tycker jag. För att jag ser ju att många av de här så kallade feministerna tar mer ställning för invandrade gärningsmän än för svenska kvinnor. Jag har pratat med otal med tjejer som blivit utsatta för sexuella övergrepp på skolor. De när de lägger ut det här blir attackerade av svenska kvinnor. Jag tror att det som trumfar över allting, som har blivit någon form av sjukdom i det här landet, är det här beryktade rasistkortet som jag har sett växa fram. Och det är väldigt vänsterliberala krafter som styr hela tiden att all kritik av människor som kommer hit är rasism. Och det här rasistkortet har gjort att människor har tystnat, för man vågar ju inte kritisera dåliga beteenden. Jag brukar tjata om att dåliga beteenden har ju ingen hudfärg. Sen vet jag också att många vänsterliberala kvinnor, det här finns det hur mycket som helst om man tittar på nätet. Vi gjorde ett program på svensk webbtelevision om det här, med att vänsterliberala kvinnor som startar flyktinganläggningar och har sex med killarna som är där. Några har faktiskt blivit anmälda för sexuella övergrepp, polisanmälan. Vi har Johanna Möller som Arboga kvinnan som hade multipla relationer med sina ensamkommande och använder dem dessutom som verktyg för att mörda sin familj.
Så att det finns någon sjuka i det här som är svår att begripa. Men det här är ju ofta sjuka kvinnor med trasig bakgrund. Och jag har intervjuat några av dem i andra sammanhang och sett att för dem är det helt plötsligt naturligt att kalla sig för feminister men ha en spännande relation, säger de, med killar någon annanstans ifrån. För svenska män är ju så tråkiga, har varit argumentet. Så att jag hör sådana tokiga historier om hur skolorna också har en väldigt vänsterliberal inlärning där genus och det patriarkala förtrycket är någonting som man har liksom lyft fram. Och de som lyfter fram det får ju medialt utrymme. Men jag kan inte tycka att det är speciellt friska människor. Erfarenhet är kunskap, resten är bara information, som Einstein sa. Vi behöver ha politiker som går ut och pratar med folket. Att vi börjar leva de grundlagar vi har satt. Demokrati betyder folkstyre. Politiker ska vara våra tjänare, men hur tjänar de oss? Media ska vara de som bevakar makten. Men nu har allting bara kryssats om. Politikerna sitter där och beslutar. Det blir inga folkomröstningar i demokratin. Stora frågor som kostar pengar. Media jagar medborgare och skyddar egentligen, eller marionetter åt våra politiker. Och man hela tiden märker hur vinklat det är. Sen påstår man att man är opolitiskt bunden. Att man är neutral. Och jag skulle vilja ha politiker som har varit ute i livet, som vet hur det är att uppleva svårigheter. Som vet hur fattigdom känns, hur våld känns, hur konflikter känns. Som faktiskt är ute mer än han sitter inne och pratar med människor. Och litar på deras upplevelse av verkligheten är mer sann än politikens upplevelse. Alltså att börja följa folket. Sverige och svenskarna är ju samma sak som att säga att min lägenhet är min lägenhet. Jag äger den. Mina gäster är jättevälkomna om de sköter sig. Eller en krogägare säger att det här är inte allas krog, det är min krog. Så krogen åt mig och mina skötsamma gäster. Och det är ju lite samma sak. För att vilken grupp är det du hetsar om du säger att Sverige och svenskarna? Du hetsar inte svenskar. Och alla som kommer hit kallas ju redan för svenskar. Så att det finns ju ingen grupp. I så fall är det hets mot resten av världen. Eskimoer och grönlänningar, kineser och japaner och allt möjligt. Men tar man liksom bara och tittar på så finns det ju ingen grund för en anmälan. Egentligen är det en självklarhet att vi svenskar äger vårt land och danskarna äger sitt och norrmännen sitt och så vidare och så vidare och så vidare. Och alla andra är ju gäster. Jag vet att jag jobbade på Aftonbladets redaktion och hjälpte dem med kost och träning på 80-talet. Redan då så sa de själva att vi har de största alkoholproblemen här av alla arbetsplatser i hela Sverige. Och jag vet att många mediekändisar sitter och gör en massa konstiga inlägg på fyllan. Att de har en alkoholism i sig. Och jag tror att alkoholen har blivit ett sätt för många av de här att döva sitt dåliga samvete över att de säger en massa bullshit. Och sen vill jag också lägga till att jag har haft i coachstolen i det slutna rummet där jag har tystnadsplikt. Minst 15-20 journalister som jobbar i allmän media genom åren som alla har erkänt att de har gått emot sig själva i rapporteringarna. Att det har varit liksom nyhet. Att behålla jobbet är viktigare än att vara sann. Någon har ju trummat det här och den här utvecklingen fick jag berättat för mig har pågått sedan 70-talet ungefär. När man byggde en armada av vänstern som nyttiga idioter. Och det här är ju storfinanserna som har styrt och byggt upp så att det finns en agenda bakom. Och man under 4 decennier har hjärntvättat människor i stora kollektiv. Så tror de till slut att de gör någonting gott. Och naturligtvis har ju de som ljuger attackerat alternativmedier här upp- och nervända landet. De har ju blivit ett hot förstås. Men i och med att då alternativmedia har visat sig i mätningar har nästan fler läsare än Aftonbladet och de andra på sajterna så börjar de fatta på den här vanlig gammelmedias sida att shit också, vi håller på att förlora. Så att jag tycker att det har varit oerhört bra med alternativmedia och det är konstigt att man kallar när man talar sanning och säger som det är för högerpopulism. Är vänsterpopulism då att man ljuger och höger att man säger sanning? Jag vet inte. Men det liksom finns ingen logik i hur man resonerar. För att de drar ju alla över en kant. Alla invandrare är goda. Och så ska vi inte prata om de här som är islamister eller är tungt kriminella eller bara kommer leva på bidrag och ska försörja sig ett helt liv. De ska vi inte prata om. För då är det främlingsfientligt.
Och det visar ju bara hur sjukt det är. Sålla agnarna från vetet. Och jag brukar hänvisa till min tid när jag var säkerhetsansvarig på krogarna. Vi tog lägg på folk, vi kollade av dem. Och skötte de sig inte så åkte de ut. Men majoriteten av gästerna fick ju vara kvar. Vi slängde inte ut allihopa. Men det är bara att de klarar inte av att se nyanser. Det är svart eller det är vitt. Och det visar ju på hur tokigt det är.